Jag ska prata om 3D-animation i 2D-kontext. Det låter lite diffust, men jag ska försöka använda lite andra medel för att få till så att ni förstår vad jag pratar om. Så här saker kan man göra på webben idag. Det är WebGL, det finns CSS Transforms, det finns väldigt många häftiga saker man kan göra. Det här är perfekt för produktplaceringar eller för spel eller VR, vad det nu kan vara. Men det är inte riktigt det här jag ska prata om. Jag ska prata om det här. Traditionell webb, vi har X och Y. Vi har våra knappar, vi har våra inputfält, våra bilder, rubriker. Det är ganska platt. Men man kan faktiskt göra det intressant och ganska smart bara genom att addera en till axel. Vi kan addera ett Z-led, ett djup på våra hemsidor och på våra appar som förklarar saker för oss, som hjälper oss framåt. Det kan vara förklara vad menyer finns eller hur varukorgar funkar. Det kan vara precis vad som helst. Men hur får man fram sådana här saker då? Om det inte är WebGL eller CSS Transforms. Och det finns lite olika knep man kan göra. Bland annat det här som är att kombinera X-ledet med Y-ledet och på så sätt simulera eller emulera fram ett djup. Så bara genom den här enkla formen och en liten blå prick så har vi fått den att känna som att den har ett djup, att det finns någonting bakom, det finns någonting framför. Och det går att göra det här ännu mer med andra roliga små saker. Men att ha det här knepet i bakfickan, det här verktyget, så kommer man ganska långt. Men 3D som inte rör på sig blir i princip bara 2D. För du måste ha djupet, om du inte kör VR kanske, men du måste ha djupet genom rörelsen för att du förstår, så att du förstår att det är någonting bakom, att det är någonting framför. Så att du får den här djupkänslan. Så animation är otroligt viktigt. Och därför vill jag visa den här. De här små figurerna hoppar. Men alla hoppar exakt en sekund. Från start till landning. Och alla förmedlar lite, inte riktigt alla kanske, men lite olika känsla. Någon gör en kickflip och någon har lite mer kraft i hoppet. Så animation är otroligt viktigt. Bra att komma ihåg. Men hur gör vi då så att vi kan få 3D på våra hemsidor? Att vi får tillåtelse till det? Jo, men det kan faktiskt vara så enkelt som att man bara tar en knapp och puttar ner den. Lägg den i perspektiv. Då har det helt plötsligt ökat din canvas otroligt mycket. Så bara det att du har gjort det här med den här enkla knappen så har du gjort tillåtelse till att använda 3D på den här sidan. Men man behöver inte ens göra så mycket. Det här är ett väldigt bra exempel från Extra Newsfeed. När man klickar på bilden så åker den upp, den blir stor, den blir tydlig, den hamnar i sin fokus. Men så fort användaren börjar scrolla så poppar bilden ner igen, den hamnar i sin gamla kontext och användaren kan fortsätta läsa artikeln. Så här har vi bara använt skala. En annan sak som är väldigt intressant med den här sidan är att, som inte har med 3D att göra, men att delningen dyker bara upp på vänster sida när användaren faktiskt har läst så pass mycket att det är relevant att dela. Den är inte in your face eller direkt där rubriken syns, utan du måste ha scrollat en bit för att delningsalternativen ska komma fram. Men man behöver inte ens göra så där mycket. Man kan faktiskt bara ha skuggor. Det här är ert favoritoperativsystem. Det är såklart vilken ruta som är framför, vilken som är bakom, vilken som är aktiv. Så att bara genom att använda skuggor så kan vi framhäva en känsla av djup och aktivitet. De här animerar inte direkt mycket, men de tvingar ändå fram det här djupet som vi vill komma åt. Det här är min personliga favorit. Det är faktiskt bara en knapp. Men den gör 3 ganska viktiga saker. Det första är att den flippar om, skapar en progressbar när du har klickat. Och i och med att den gör det så har vi återanvänt ytan som vi hade. Och yta på internet är ganska dyrbar.
Så att vi återanvänder ytan och använder oss av animationen, använder oss av 3D. Det andra den gör, det är att man får feedback direkt. Så fort du klickar på knappen så ser du direkt att det är en progress, att du har gjort någonting, att du får den här feedbacken. Du ser progress tills det blir klart och det blir en liten bock. Nu är allting färdigt. Den tredje saken den här lilla snurran gör, det är att den eliminerar ett litet tekniskt problem. Det går att lösa på många olika sätt, men den här knappen minimerar risken för att folk klickar två gånger. I och med att knappen faktiskt försvinner, blir en progressbar. Det går inte att klicka en gång till. Så postar man inte sin ansökan två gånger av misstag, för det finns ingen knapp. Man kan lösa det på många olika sätt. Man kan lösa det med disabled states och massa sånt här. Men bara den här animationen i sig har löst det tekniska problemet. Så det är väldigt intressant. Man kan gå lite bananas också. Den här känner nog några igen. Men jag vill ändå visa den här för att den är otroligt intressant. När den här rutan flippar om så tänker att det är en telefon. Man kan sätta relevans till någonting annat. Du kan se hur tjock telefonen är. Hur stor är den i förhållande till, om du hade placerat en bild, hur stor är den jämfört med en tändsticksask till exempel. Så att bara det att vi har flippat om den så har vi fått ett perspektiv. Men det den också har gjort är att den har ökat ytan som är nedanför. Så att helt plötsligt så kan vi få in vår rubrik eller brödtext eller mer information. Och det här skulle kunna ha skett vid scroll till exempel. Så fort användaren vill veta mer, de har sett telefonen. Telefonen åker ur kontext och mer information visas när man scrollar ner. Men det finns lite problem med animation och 3D. Det skapar ett arv. Det skapar ett tekniskt arv och ett ansvar hos den som har gjort de här animationerna. För om någon skulle vilja gå in och läsa Chuck Norris skämt en gång till på den här sajten så förväntar de sig att nästa gång de klickar på läs mer så kommer samma animation göras och samma ihopvikning av listan ske. Och skulle det hända någonting annat där, att man lotsas vidare direkt till en ny sajt eller vad det nu skulle kunna vara, så skapar det irritation och så hos användaren. Så att det är väldigt viktigt att man behåller sina animationsmaner. Och det gäller tid, det gäller easing, det gäller allt sånt där. Man måste hålla samma stil och hålla det konsekvent. Till sist vill jag visa den här. Den är otroligt vacker. Det är en lista på sushi. Inte så avancerat kanske. Men animationen visar på otrolig precision. Och det är vackert. Men det som gör att den här blir väldigt intressant. Det är att det är faktiskt bara en sushi-meny. Men i och med att den rör på sig. I och med att rullgardinerna rullas upp och rullas ner. Det tar ganska lång tid. Men det här är någonting ni kommer komma ihåg. Så nästa gång ni väljer en sushi ställe så kanske det här är top of mind. Just bara för att den här dropdownen har rört på sig. Och det var allt för mig.